Jaha, välkommen tillbaks. Vi ska fortsätta här. Spännande tider. Mycket som händer runt omkring oss som kan leda till roliga saker i framtiden. Just nu behöver vi bort lite mark. Förlossningsvis till vår son som vi lyckades gifta in i så skamligt bröllop att han tappar prestige. Han har minus 200. Fortfarande bättre prestige än vad jag har. Men om vi ger han lite land så ska det ändå gå bra, för just nu så går han nästan inte plus överhuvudtaget. Så vi ska ge han land. Det kommer att hjälpa min prestige också, för jag får minus på grund av att han inte har det. Så vi ska ge han de här två, tänkte jag. Han har fortfarande inga barn. Vi ger den hela det området. Sen kan jag kalla på ett dual claim on Aral. Han kan då bjuda in sina allianser, vilket är den här mannen. Tillsammans kommer de upp i mer trupper än vad jag har. Men inte en och en. Problemet är att de lär hinna joina varandra innan jag hinner komma dit och attackera dem. Kan vi få det området och det området så har vi hela Turkestan. Kunduz går verkligen in och vinner här. Kunduz, ett enda county. Går in och tar mer mark, vilket också är väldigt bra. Han är persier som jag, men han är buddhist. Så jag kan kriga mot honom väldigt lätt. Som han tar delar av Samarkand här. Och så tar upprorsmakaren en annan del av det, så godis! Kolla, oj, han dödar Kurdus också. Gå upp dit nu, rebellerna. Nej. Ja, väldigt spännande. Jag hoppas att jag lever länge nog att jag får utnyttja det. Jag har fortfarande ett område för mycket. Jag skulle ju hellre se att jag kan ha det än att jag behöver ge bort ett område till. Min son kan bli gäst, tycker jag. Tycker jag han ska bli. Är de tillräckligt många? Nej. Ockuperar här nere nu. Hur mycket har de i? 94%. Här har vi en Defending against Mainaman. Mainaman Holy War for Kiva. Mainaman är den här. Han är manichean. Ja, det är de som just har vunnit. De har vunnit deras revolt och tagit det här. Och han vill nu göra ett Holy War for Kiva. Vilket är det här? Jag vill se vem det är som ockuperar. Japp, det är han. Nej, Babak. Jo, Babak. Exciting. Han har 2000 trupper, men det är eventspån de 2000. Så att om han kan förlora lite trupper så... Så kommer jag göra sen. Jag blir diligent för att jag gjorde ett val där. Benish, fara.
Hej då. Vart gick hon? Till Kundus. Till buddhisten. Väldigt spännande att Mubarakid failar totalt. Fortfarande 900 trupper. Jag tänker att det är en ganska god tid att förklara krig mot han själv. Om vi tittar på det här Holy War. Det här är ju ett Holy War. Och ingen kommer till hans hjälp. För Tide är helt förstörd i krig. Kui har blivit Persian. Checkt. Persian och Zoroastrier. Perfekt. Mm. Det är min stewardship som avgör hur snabbt de blir den rätt kultur och religion. Det är sådär med den. Det är ju som man blir lite sugen på att attackera dem för. Kan jag kolla hur mycket trupper Ebrahim har? 5000. Ja, jag kommer inte kunna kriga mot han direkt. Men grejen är att jag kan ju faktiskt förklara ett Holy War mot han också nu medan han håller på och faller. De där två ringen som krigar för just nu. Kiva, då får jag ju fightas mot honom. Maimana. Och han hade väl 2000, ja. Event spawn troops. Samarkand, ja, då kommer jag ju få stryk av Ebrahim. Men det här området är ingen som krigar för. Det här området är dock fortfarande tribe. Men Karakum hade kunnat bli en ny huvudstad. Den är zoroastrisk dessutom. Det låter faktiskt väldigt intressant. Han har 900 trupper fortfarande. Men frågan är vad han gör med alla de trupperna. De är förmodligen låsta. Inte upp. Men, hur mycket har jag nu? Jag har 1000. Let's do it. What's the worst that could happen? Så fort jag förklarar krig mot honom tar jag på mig en kungakrona. Mäktigt. Måste vinna dit också innan han kommer och tycker att han skulle. Men han är ju intresserad av Kiva. Men alla rebeller är alltid fientliga mot alla andra. Tappar han ytterligare lite trupper, men förstärker med dem. Fortfarande alldeles för få att de spelar någon roll för mig. Sheikdom of Bam. Ligger där. Har jag ett claim på? Eller har jag en man i min court som har ett claim på? Mm. Och jag får kulturpoäng. Nice. Eller teknologipoäng. Nej. Så här står... Det är Ebrahim. Nej, det är Marzoban Babak. Just det. Ja, det är klart! Så jävla dålig timing. Conquest of Setsu. Min huvudstad. Det är klart. Arton jävla allies. Kassaria kan han inte kalla in, men han verkar ju äga i stort sett hela.
High Chief of Crimea. Självaste han. Min tanke nu är att det är ingen idé att springa bort och försöka döda hans trupper. Han kommer komma med en stor jävla bolltrupper här. Förhoppningsvis så händer något annat krig som gör att han blir upptagen. Han råkar dö eller något. I don't know. Har han massa söner som är över olika saker? Ja. Som fasen också. Nähä. Han verkar ha en helt annan sorts... Varför är det inte de här? Jo. Oj, jag har faktiskt ganska höga procent på att döda honom. Med ytterligare någon som kan övertalas. Grejen är att... Om jag kan ta det här och flytta huvudstaden dit så kan jag hyra in trupper och komma tillbaka och döda honom. Jag kommer inte ha pengar till det. Jag går i minus pengar och var de här trupperna resta. Jag kommer förmodligen förlora min huvudstad där uppe nu. Jag har ingenting att sätta emot honom just nu. Visst, jag kan gå upp och döda de där trupperna, men... What does it matter, really? Jag kallar in massa folk också. Boom, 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 boom. Hur mycket som helst. Hur många som helst. Snacka om timing. Allt rött. Jag kommer ignorera honom. Han kommer ta min huvudstad. Men så får det vara. The Rise of Sia. Hände i Egypten den här gången. Det är ju bara att förstå att det här landet, allt här kommer ju förloras liksom. Kommer inte kunna hålla det. Det är därför jag måste söderut. Och det är snabbt. För med hans allianser så har han ju flera tusen. Jag kan inte sätta emot det. Han har 1200 bara här. Oj, han är i kapp hans trupper och dödade honom i alla fall. Det är bra. Tänkte att jag kunde ge mig lite procent. Ser inte ut som det gjorde det dock. Plus 0-1 i war score. Min son behöver tränas. He needs a lecture on charity. Så jag måste bli charitable. Ja, det behöver han. Det var bra. Den där fördelen är att han bor så långt bort. Det är bara för att han har det här området så kan han förklara detta mot huvudstaden. För det är det enda han gränsar till. Det är så skitigt att det är så. Jäkla otur. Så jävla oskitiga ting. Det här området tar vi först för det kommer gå fort eftersom det är tribal. Vår dotter ska utbildas av vår son. Varför inte? Sultan Mahdi. Vars fruga är inne
Spärrad. Ja, han dog. Han dog i battle mot Kundus. Så det är faktiskt en arvinge. Tagit över det här fallande riket. Barbarer överallt. 4000. Shit. Får han ha kvar de trupperna så kan inte jag kriga mot honom. Det är så säkert. Och Maimana kommer också bli mäktig, så jag kommer förstås mot båda de två. Kanske inte kommer bli så bra som jag hoppas, men är det ju bättre än dödläget jag har hamnat i. Låta Tengri-folket bara äta upp mig. Kolla här, kommer jag med 1190. 300. 1000 till, ja du ser. Förhoppningsvis så skulle jag kunna... Jag har fortfarande 0%, jag förstår inte det riktigt. Förhoppningsvis så kan jag... Vad är det där nu då? Ja, det är Maimana, ja. Förhoppningsvis så kan jag vinna det här kriget först. Flytta min huvudstad. För om man tar den där så kommer min huvudstad bli någon random. Jag vet inte hur man kan flytta den längre. Så att, låt han pera, låt han greja. Låt det kriget rulla på tiden. Shit, jag har inte tryckt många fått över det där. Shit! Åh! Oh. Där vann de. Ebrahim. Han får faktiskt bara behålla 1200 och alla event spawned. Shit, jag har inte riktigt mycket trupper. Jaha. Kom till mig. Precis vad jag behöver. Lite trupper till bara. Min son vill gifta bort, vill förlova sig med min dotter som är 6 år. Men du, din fru har dött och du har inga barn. Du är 30 år, har inga barn. Kanske ska jag gifta dig med en 6-åring? Skaffa dig en fru som har lite ålder. Hon är ännu yngre! Hon är ännu yngre! Nej, säger jag. Jag vet att du vill gifta dig heligt, men... Skärp dig. Hon är 2! Nej! Åh. Still 2 år gammal, really? Hon är 12, ja. The guards inform you that another peasant family have been found butchered not far from where the first grisly murders took place. This time the killer was caught in the act and he was perforated by arrows when he tried to escape your guardsmen. It would seem the present you imprisoned was innocent after all. Ja, 20 prestige förlorade, det är behövligt. Mubbakarid försvinner och det är jag mycket glad över. Och den delas upp i olika religioner, vilket jag är ännu gladare över. Största problemet med ett holy war är att då kommer de här kunna joina och då kommer vi ha... Kommer vara mäktiga tillsammans. Men hans 4000 slutade ju vara 4000. Som man säger. Så fort som kriget var över. Åh, vad gör ni med mitt hemland? Barbarer. Okej, så nu... Är vi där på riktigt? Ja, det går väldigt långsamt. Jag har i alla fall fått 1%. Levi reinforcements. De kommer ockupera mina städer. Kan ingen vänlig själ någonstans där ute förklara krig mot honom så att han måste gå hem?
My grandson ska edukeras. Frågan är om vi ska göra det oss själva. Ja. Eftersom min son vägrar gifta sig vettigt så kommer han inte ha några barn. Så det är lika bra att jag har utbildat lite männen i släkten. Ytterligare en, eller misslyckades jag? Nej, jag lyckades. Det är bara att det behövs fler. Kavos, min son, träd in. Gör ditt jobb. Jag måste vinna det här kriget för... Okej, han har fått en Zoroastrian Uprising. Det vore ju väldigt spännande om det var Zoroastrian där. Då kan jag för sig inte göra Holy War, för det är samma religion som jag har. Hon som utbildade framtida frugan till mitt barn. Har dött, så då får vi byta ut henne. Ytterligare en. Gjorde samma sak. Och där ockuperar han Shetsu. Jag kommer snart förlora min huvudstad, hörrni. Det suger lite grann. Det är därifrån jag får de flesta av mina trupper, nämligen. Så jag kommer bli väldigt svag av det här, men vad ska man göra? Problemet med en huvudstad här är att den är i närheten av de här. Vad nu då? Men du har just förlovat... Dogon. Det är 7. Och nu är vi för få för att ockupera igen. Brilliant! Nu kan vi ockupera igen. Jaha, vi har 3000 andra man som står och hjälper oss. Yes. Hoppas de står kvar länge. Maimana, eller de inte gör, de lägger 100% snart. 61. Hjälp mig! Nej, don't leave. Det var inte alla. Jag är inte Silas längre. Hoppas de står kvar för alltid. Okej. Okay. Han får ha kvar sitt rike där. Han har 200 man. Holy War, here I soon come. Kan leva med det här nedlaget. Mitt rike blir ganska stort i plötsligt. Då kan de gott ta den här skiten. Jag hatar den ändå. Massa tribe-byggnader. I don't want it anymore. I grow tired of it anyway. Bara inte hans krig vins. Åh, be om fred. Nej, det är han. Sure. Min huvudstad bytte till Shui. Jag har fortfarande inga mercenaries, så då vet vi det. Kan jag? Ja, jag kan byta huvudstad. Om Shui huvudstad kan lika gärna min huvudstad vara där, då vet jag att jag får trupper.
Men då kan jag inte byta huvudstad igen i min livstid. Annars är jag 58 och min son kommer kunna byta igen. Jag tänker hit. Jag tror bara man kan byta en gång på livstid. Jag lär inte leva länge till. Jag avvaktar lite grann. Varför inte avvakta? Soon after Zakaria arrived in death I Kipchak, High Chief Busir ordered his imprisonment. Your court chaplain is now languishing in the dungeons of this pagan lord. Who can tell what Serge should do to him? Jaha. Jag har ju en massa folk stående här. Som helt plötsligt håller på att göra saker i hans land. Court chaplain sa inga bra. Oh well. Du ska göra det du gör. Helt plötsligt kan vi build legends och sånt igen. Warriors raised. Det är nice. Bara för att liksom. Bara för att jag kan nu. Vem är det här? Min Marshall. Så de hjälper mig att ta det här stället. Det var mäkta snällt av dem. Men de var inte på att vinna deras krigen nu, hoppas jag. 68% fortfarande bra. Ransom prisoner. Han vill släppa min dotter för 74 guld. Nej, det går inte med på. Ja, jag vill ha fri min dotter, men jag går inte med på det. Vi släppa henne för 10, det går jag med på. Skulle han lämna mig i sticket nu, så skriker jag. Jag kan uppdatera också, men det vill jag inte göra än. Vad är det här för symbol? What symbol is this? Title loss on succession? Why? What? Why? What? Jag har blivit en tribe igen. Jag fick igen så väldigt mycket mer trupper, men jag har blivit en tribe igen. Jag har ju mycket barn som helst och är hur gammal som helst. Nej! Nej! I couldn't care less. No. Jag blev inte en tribe! Goddammit. Goddammit. Måste den här upp till max igen. Jag måste uppgradera en hel stad. Fast det behöver jag inte för att ta över den här. Ah, ja, men nu har jag mycket mer trupper. Nu har jag 1700 trupper helt plötsligt. Så något bra kommer jag av det i alla fall. Så vi behöver uppgradera vår huvudstad. Så vi ska flytta den. Fördelen med den här är att det är en zoroastrisk plats. Men vi behöver flytta den hit. Eller dit. Den är turkish, den är persian. Vi flyttar den till persian.
Nu ska vi låsa upp mercenaries, japp. Nu har vi 6 stycken mercenary bands. Så det är bra. Det var det som var problemet. Vi ska också få Castle Infrastructure level 1 här. Så att vi kan uppgradera. Här har vi redan, som tur är, byggt Wooden Hill Fort. Så vi har bara 2 steg kvar. Och vi kan raida igen. Så det här är bra. Det är ganska bra. Vi gjorde det för tid förut. Nu vet vi vad det innebär. Nu kan vi raida. And we will raid. Oh, we will raid. Men jag är ju i det här kriget, så varför inte försöka vinna det också? Mubakarid har det landet redan kvar. Den här killen har väldigt få trupper, vi kan kriga mot honom sen också. Temperance is a virtue. Ja, det ska bli temperate. Vi kommer förlora massa land när vi dör dock, det är största problemet. Vi kommer inte förlora det, vi har fortfarande kungar, men vi kommer väldigt mycket mindre land själva. Vi kommer börja kriga mot våra bröder. Och så vidare. Jag kommer säga att jag inte kan få upp den här. Legalism level 2, det vet jag ju. Den då. Ja, jag måste välja minimum först. Nu kan vi kalla in våra vassals och ge oss 100 till. Ah, skitsamma. Legalism. Construction ska gå snabbare och vara billigare. Ja, det var nog bra att det hände. Jag gjorde lite för snabbt förut. Nu har jag 30% ockuperat allt område. Vilket innebär att den här kommer ticka uppåt nu. Ni ser längst ner där 0,0%. Den kommer att börja ticka uppåt. För att jag kontrollerar hela området som jag krigar för. Och han är fortfarande inte lugnare. Så de borde inte joina. De här känns som att de är för långt bort för att bry sig. Vi har ingen levi. Det är det som är vårt problem. Vi har... Så vi kan få 1700 trupper, men vi har inga levis alls. Vad gör vår marshal? Untraining troops, hoppas jag. Ja, bra. Skulle kunna organize raids också egentligen. Whoopsie, vad är det här nu då? Hur mycket folk som helst. Zoroastrian Uprising. Vi kan få en allierad här. Nej, vi kommer få dem. Det kommer vi vinna garanterat. Det är lite tråkigt, för jag skulle gärna vilja ta landet. Istället. Det är klart att min man har råkat gå in och hjälpa honom. Jag vill hellre att han är felaktig i religion. Så att jag kan kriga mot honom. Vi snodde kultur. Bra. Det jag vill göra är att jag vill få upp legalism ett steg till. Men det är inte så nära till att göra. Castle Infrastructure... Ja, inte allt för långt ifrån. Oh, igen! Snice! Snice! 245, vi kan nästan få upp Castle Infrastructure till nivå 2. Största anledningen att göra det är ju att det skulle leda till att vi kan gå upp ännu högre på... Vi kan gå dit. Vänta, den ockuperas redan av Ili. Ili? Den här killen? Oj. Ja, det var inte dumt. Ta det. Ta det för guds skull. Sen vräkar jag dig, hur har det de än blir på mig. Och så får jag en ny huvudstad som är en sån där stad. Och så blir jag feodal och så bara whoop, whoop, whoop.
så enkelt är det ju för sig inte. Det var lite tråkigt att bara för jag blev en tribe så har jag lägst sån här. Vi måste komma ihåg att den ska ökas. Den ska öka klockan 859. Säga år 859. Do you want a piece? No, he don't want a piece. Level reinforcements, bra. För just nu ser det lite surt ut. Så det som var nice med att vara feudal var ju att arvsrätten skulle bli fixad. Så när jag väl blev det så fixade jag ju massa barn. Vilket nu är ett smärre problem. Han kommer att göra mycket. Ska vi döda honom? Nej, usch. Så får man inte göra. Så han blir så rastrig. Fan, jag ska ta det där och vara så rastrig. Wow, vad är detta? Så rastrig. Manishan uprising. Nice! Ursäkta. Jävligt nice. De bara ploppar upp överallt där det är Manishan, vilket är typ överallt. De har ju fått ganska... Ja. Jag måste gå in här och kolla igen. Nej, där. De lär ju ha fått ganska hög... De lär ju ha pumpats upp en del nu. Nej, 19%. Den borde ha gått upp tycker jag eftersom de har vunnit massa krig. Men... tror inte. Jaha, han kunde inte ta den utan mig, eller? Nej, det kunde han inte. Han bara stod där med sina 67 trupper. Men jag hjälper han att ta det här. Det är jättebra. Du har min tillåtelse att ta det. Undrar om... Ska han bli honest? The lady almost ran me down as I entered the hall. Tearfully she told me that my son Kasrau has insulted her again. But my lady, you are fat. Ja, det är lite elakt sagt, men jag tror jag gör det. Har vi några fler? Nu kan jag ju raise tribal army, men jag är så mycket minus i prestige att det går inte förstås. Men jag har fångat en kvinna som skulle kunna bli fri för 26 guld. Det gör vi. £14 i fängelse. Det som är bra med att ta det där är att det ökar vår procent också. Sen kan vi inte gå dit för att det är fullt av rebeller i mitten. Så är det. Vi kan forska mer, men jag vet inte om jag ska låta spara det. För att lägga list 2 ska jag spara till i alla fall. Helt klart. För då kan jag öka bra grejer. Military organization. Alltså jag fick ju typ börja om här nu med allting. Det här ökar ju moral och attack och allt möjligt, så det ska upp. Vi gick tillbaka en hel del på teknologi när vi tappade detta. Vi har en granddaughter som ska utbildas. Ja, det blir bra. Vi kan öka construction even more. Så det går ännu svårare att bygga. Och bygga är ju någonting vi gör mycket nu. Det här stället måste ju byggas upp. She discovered a plot. Hon vill döda Gamse Hoshiar Dokt. Det är förmodligen en av mina döttrar. Är hon av rätt religion? Ja. End plot, please. Thank you.
Hon har inga pengar ändå. Annars skulle jag kunna fängslat henne och slängt ut henne och tagit alla hennes pengar. Okej, okay, den där plotten is going nowhere. Nu får jag en jäkla massa prestige i månaden här. Okej, okay, så my man har vunnit. Men han sitter i finkan. By Golem of Sorian Uprising. Han där. Oh, det är så mycket som händer. Där förlorar vi military points på grund av att vi slängde ut judarna förut. Det straffar sig. Sånt på pengar. Men ja, just det. Really? Du har bara 800 trupper, du vet det va? What is it now? Och han är mitt... Han reser sig mitt i en revolt! Men han har ju redan ett krig mot sig. Han attackerar Kipchak. Okej, okay, det är ett hjälp... Han hjälper. Jaha, killen som bor där. Gjort ett krig. He's made a war. Som han förlorar. Vad bra. För att det var typ hans trupper det. Vad är det han vill nu då? Jag kommer få massa prestige och pengar om jag vinner det här. 20 pengar. Hör, har ni hört? Vad är det han vill då? Conquest of Turkestan. Jag vill ta det. Eller är det han som attackerar mig? Ja, det är det. Han är inte ens emot mig. Varför är de trupperna arga? Jag förstår inte. Jag vill hjälpa min vän att ta det här först egentligen. Oh, scheisse, scheisse, scheisse. Ja, han har fått hjälp. Av Tide. Som har blivit mycket mindre. Men likväl. Så jag kanske inte vinner det där kriget ändå. Men det är väl inte lika viktigt längre för jag har de här två nu att leka med istället. Så det som är av vikt nu är att... Ja, för jag kan hjälpa honom. Om jag kan hjälpa honom med hans krig så är det bra. Men annars är det av vikt att försvara mig mot den här killen. Kima, hur mycket trupper har han då? 200. Hur kan han förklara krig mot mig? Nej, det är han. 858 trupper, jag kollar fel. Okej. Okay. Värsta var förlorar vi Turkestan också. Vilket vore oturligt, men inte the end of the world. Jag kommer ha mer trupper än han dock. Okej, okay, vi tog ett område där, men det är fler att ta också. Jag tror inte jag har tid att stå och hjälpa dig nu dock. Så en av våra granddaughters har växt upp och kan giftas bort. Ger det mig minus att gifta bort henne till någon dålig? Det kommer inte påverka mig. Bra. Tycker du gifter dig med honom. Matrilinärt. Matrilinärt. Make them our family. Det är tråkigt att förlora det här kriget dock. Hade varit förödande. För min... Jag ska betala 60.
Jag ska förlora 150 prestige. Jag behöver 500 prestige för att vara awesome. Jag behöver bygga här, men jag kan också hyra in trupper för att vinna det här kriget. For all the monies. 162, de kan jag inte upp i många månader. Och övriga är upptagna. Jag behöver verkligen uppgradera. I really need to do that. Alltså, är de här i krig mot mig? Jag fattar inte. Eller är de i krig mot Kipchak? Jag förstår inte. Vad gör du med dina 500 man? Har han 500 man redan? Super nice. Hoppas du kommer hit med dem och inte går dit, för det vore tråkigt. Åh, han drar! Yes! Har Tide fått trumbel? Ja. De har blivit attackerade av... Nej, de har gått med i ett krig mot... Antioch. Nice. Hoppas drar han för att min war score tickar upp här. Jag har 27% för att jag ockuperar. Men bara min son fattar att det är mig han ska komma till och inte någon annanstans. Jag skulle kunna ha det här landet själv nu, då hade jag haft mer trupper, men så är det. Mycket barn som ska utbildas. Får inte han att vända nu? Nej, han är på väg till mig. Bra. Jag blir proud, min andra son. Som jag helst skulle vilja att han... Proud och brave. Nice. Som jag helst skulle vilja att han vann nu, för att han är arvinge till väldigt mycket. Han ockuperar det, men det är helt okej. Jag har 1500 man här och 2000 när han kommer upp. Så I'm fine with it. Han tror att han ska gå ner dit. Jag kan inte gå dit i en handvändning. Ah, ja. Tvingas attackera, men jag har dubbelt så mycket man som han har. Så det kanske var bra att han attackerar oss, för att det blir bra med prestige och lite pengar. Och han har dragit, så jag kan still win this war too. And probably will. Så det här gick ju bra faktiskt. Oj, jäklar, jag glömmer tiden hela tiden. Jag ber om ursäkt. Tack för att ni tittade. Vi... det blir roligt i plötsligt. Vi ses en annan gång. Tack för att ni tittade. Hej då.